Så här kommer nionde och förmodligen sista videon, instruktionsvideon för kampen om fluxkristallerna. Det handlar om den onda trollkaren. Två saker är värda att veta då. I varje hög med äventyrskort, där och där, här, så finns det en och ibland två kort som innebär att den onda trollkaren ser äventyren i sin kristallkula. Då händer dåliga saker, den onda trollkarlens kraft drabbar äventyren. Och har man otur så minskar man, måste man backa ett i en färdighet. Aldrig lägre än det man hade från början, men man förlorar det man har levlat. Liksom. Eller så måste man slänga fluxkristaller. Efter det så blandar man om hela högen. Och man ska också ta och slänga bort ett av de här korten som hör till onda trollkarlens torn. Lägga tillbaka det i lådan. Det är någon sorts tid som tickar ner. Så äventyrarna behöver på sätt och vis skynda sig. Det är inte jättebråttom, men det finns en begränsad tid man har på sig för att ta sig till under trollkarlens torn. När man har gjort det kommer det här, går igenom sig mörka skogen och träsket. Där finns det mycket läskiga saker. Så kommer man fram till porten in till under trollkarlens torn. När man kommer in dit ställer man sina figurer på ingångsrutan och sen här uppe finns den onda trollkaren. På de andra rutorna är det prövningar. Och här inne är onda trollkarens torn. Där går inte tiden som vanligt. Allting som sker här inne sker samma dag. Det är inte samma avstånd som det är ute i den stora världen. Man lägger upp en prövning på varje ruta och sen så får äventyrerna en och en eller liksom tillsammans om det är flera här om man vill gå tillsammans. Testa de här prövningarna så får man se vad som finns. En skelettarmé till exempel. 20 i stridsvärde och 16 var att fly ifrån. Det är inte särskilt lätt det här. Och man kan inte använda avståndsvapen heller. Men besvärjer sig funkar. Okay. Om man inte lyckas övervinna den prövningen går man tillbaka. Och då har man också förlorat lite kroppspoäng i det här fallet då. Så ligger den kvar uppvänd och vet man vad som finns i den delen av tornet. Kanske man går åt ett annat håll för man tänker att det är lättare. Åh! Krypfällan! Så får man försöka klara sig förbi det som är där. Det kommer kosta lite fluxkristaller förmodligen. Kanske man klarar sig. Då lägger man undan den. Så går man vidare. Kanske testar det här rummet. Åh! Illusionsfällan! Det är så många läskiga saker. Och till slut så kommer man förhoppningsvis fram till onda trollkarlen och då har man drivit bort honom och vunnit spelet. Så funkar det. Och jag glömde säga, om man blir av med alla sina kroppspoäng och magipoäng, då blir äventyraren medvetslös. Och kan inte göra så mycket förrän det kommer någon annan dit och hjälper den. Man kan återställa kroppspoäng och magipoäng på ett par olika sätt. Man kan ha föremål som hjälper det, men det kan vara helande drycker och sånt där. Man kan också använda fluxkristaller. Om man krossar en fluxkristall innan man slår sina tärningar för förflyttning, då kan man återställa en kroppspoäng eller magipoäng. Det står här också. Men man måste göra det alltså innan dagen börjar egentligen, innan man utgår. Så man kan inte göra det precis när man är på väg att förlora sina kroppspoäng. Alltså. Så kan man fortsätta sina äventyr. Så, det är kampen om fluxkristallerna. Hoppas att det blir roligt att spela.